men då så, ska vi köra igång nu? Ja, det gör vi. Ni är nervösa? Nej. Jo, lite faktiskt. Nervös. Ja, men det är så lätt att framstå som en idiot. Ja, du spelar in den. Du har tejpat över den röda lampan. Du har gjort det. Den här första handlar om så här, för 200 000 människor, för 200 000 år sedan så blev vi den, vi börjar om från början. Ja, för 200 000 år sedan så blev den människa vi är nu, alltså den maskinen. Och nu har det gått 200 000 år då, och då var vi samlare och jägare, vi plockade bär och vi jobbade 2 timmar om dagen, och nu jobbar vi kanske ibland 12 timmar om dagen och bor i betong, och då kanske vi inte passar så bra i den här världen vi har byggt, va, och då börjar vi bete oss lite udda, och det är de fenomenen vi har plockat upp. Varför gör vi så här? Det ställs så höga krav på oss människor. Jag är imponerad av alla som bara får ihop sitt liv. Mm. Bara, alltså, vi är ju djur som de andra djuren, men man ber inte en igelkott fylla i en självdeklaration, eller hur? Så här, nu låter detta som en jättetorr föreställning, och alltså, som att vi står och håller någon föreläsning, så är det absolut, det är mest trams. Alltså, det är mest skoj. Det är väldigt mycket skoj och trams, fast trams som har liksom lite botten också. Det är därför det är extra kul, tycker jag, måste jag säga.